Jonas Barney. Inför Silverhall, Simon Silverhall, ju mål! In minut 91. Snacka om ett lyckat byte. Janne Jönsson sätter in Simon Silverholt i den 88. Oj då, vad jag pratar. 88:e minuten. I den 91:a så gör han vad som ser ut att bli avgörande. Simon Silverholt. Får en halvdom träff, men den är väldigt fint placerad. Och Halmstad är i ledning.